Denna film beskriver Nova Softwares målbild och vision om en skola med IT-tjänster anpassade till varje enskild verksamhet och dess unika behov. Här är Pelle. Pelle arbetar som rektor och har mycket att hålla reda på i sin vardag. Det gör att han har svårt att få tiden att räcka till. Pelle och hans personal har valt att börja använda Skola 24 som utvecklats för att förenkla arbetet i skolan. Skola 24 är en informationsplattform som med hjälp av olika funktioner erbjuder en flexibel lösning med många valmöjligheter för varje skola. Plattformen utgår från fyra grundläggande funktionsområden inom IT-tjänster för skolan. Administration, schema och resurs, undervisning, närvaro- och frånvarohantering. En utmaning för skolorna är att finna system som kommunicerar leverantörer emellan så att den totala lösningen blir den bästa för verksamheten. Kommunikationen via Skola 24 bygger på standardiserade metoder och generella lösningar. Det ger skolorna maximal valfrihet när det gäller leverantörer inom de fyra områdena, vilket är viktigt då det finns många IT-tjänster att förhålla sig till. Väl valda funktioner kan nås var du än är genom Skola 24 mobilapp och kan användas av lärare, elever och vårdnadshavare. Med fokus på tillgänglighet för alla blir Skola 24 det naturliga valet för hela verksamheten, från förskola till vuxenutbildning. Ett effektivt IT-stöd som är anpassat för verksamheten är tidsbesparande och förenklar arbetet för Pelle. Det är ofta svårt och tidskrävande att komma igång med nya IT-tjänster. Men med hjälp av Nova Excellence-konsulter och utbildare kommer Pelles personal igång på ett snabbt och strukturerat sätt. Nova Softwares kvalificerade support ger råd och löser eventuella problem utan extra kostnad under hela avtalsperioden. Nova Software, vi förenklar skolan.